Goddag, goddag, Hertug. Det Radio Hertug. Ekstra, ekstra, ekstra nyheter. Det det som hender i verden, og det øvrige saker som det hender. Vi begynner med øvrige saker. Vi har jo haft et stort møte med Google, for at våre mail har det ikke fungeret, og at når vi forsøkte å gjøre nye mail, så gikk det ikke å gjøre, og så videre. Men nu har vi löst problemet. Efter 20 år så har vi löst problemet. Och vi har gått ut med ett budskap nu att det är förbjudet att kalla någon för robot som inte är robot och så vidare. Och det gäller oss och mig och så vidare. Men ja, vi är tacksamma att Facebook har hjälpt oss med, med denna sak. Men vi har också bett Google att de ska göra enklare mail för handikappade personer och så vidare, där man slipper ha lösenord, där man kan ha mail direkt istället, så man slipper ha lösenordet. Det var övriga saker liksom, och vi hoppas i framtiden att vi kan lita på Google, att vi kan ha våra mail, så vi kan göra nya mail och så vidare utan problem, om man säger så. Och vi är tacksamma att Google har ändrat sina regler och så vidare, så vi kan sända, men vi tror en av anledningarna är att våra mail har varit attackerade och vi tror att Ryssland har ligget bakom detta och vi tror också att kukmannen har ligget bakom detta och det är bara för att vi hjälper Tyskland så har man gjort detta och bara för att vi stöder Ukraina så tror vi också att detta är en av anledningarna varför man har attackerat våra mail. Och det har man gjort i 20 år. Och vi tror detta är Ryssland som har ligget bakom detta. Ja, det tror vi i alla fall. Och sedan går vi ut med informationen att onsdag klockan 9 går våra trupper in. Går våra trupper in från vita rumsoldater. Vita rumsoldater. Pittornas armsoldater och vita och svarta går in då för att befria Tyskland och befria alla hurorna. Befria alla hurorna och vi ska befria de som är frihetsberövare och så vidare. Och vi ska hjälpa Tyskland, tredje riket Tyskland ska vi hjälpa då. Och det gör vi på onsdag klockan 9:00 så går våra trupper in. Och det, och rumsoldaterna kan inte dö. Rumsoldater kan inte dö. Och det är finska soldater som går in då. Och då skickar vi in finska rymdskeppen. Och då skickar vi in finska härliga rymdskepp. Vi skickar in 18 miljoner soldater. Vi skickar in 18 miljoner soldater. Och vi skickar in 9000 rymdskepp. Vi skickar in 9000 rymdskepp då. På onsdag alltså. Det är det meddelandet jag vill lämna till. Och vi har tagit försiktighetsåtgärder som man säger. Finland har ju stängt alla sina gränser. Och det har även Balletriket gjort med alla sina länder. Har Balletriket också stängt sina gränser. Det är försiktighetsåtgärder som vi tar. Och Finland kommer att sätta in trupper. Både ubåtstrupper. Man kommer att sätta in flygplanen. Flygvapnet alltså. Man sätter igång med ubåtar också. Man sätter igång pansardivisioner från Finland. Och finska gröna baskrarna kommer in. Och finska vita baskrarna kommer också in. Och vita Finlands land med fittornas land kommer också in. Så vi har många enheter från Finland som kommer in då under onsdagen och så vidare. Och vi förbereder detta. Detta är hämnden för Finland. Detta är hämnden för Finland. Att man har attackerat Tyskland. Detta är hämnden för Finland alltså. Mot Ryssland och mot kukmannen. Därför han ska inte hålla på och trakassera fittorna. Han ska inte göra illa dem. Och vi tar också försiktiga åtgärder. Att vi skyddar alla dockfabriker. Vi skyddar alla sexklubbar, alla pomdeller ska skyddas och stripklubbarna ska skyddas och vanligt folk ska skyddas.
och givetvis fittorna skyddas och kauta tjejer skyddas och döttrarna ska skyddas och systrarna ska skyddas och mammorna ska skyddas. Alla ska helt enkelt skyddas över hela omvärlden. Detta är en order. Detta är en order från vita rymdsoldaterna. Herko, vita och svarta säger detta. Detta är ett radiomeddelande, ett viktigt radiomeddelande. Det ska ut till USA, det ska ut till Japan, det ska ut till Norge, Danmark och detta ska ut till Sverige, till Skåne, till Trelleborg, till Malmö och till Sverige ska detta meddelandet ut. Och detta ska ut till samtliga länder som USA som jag sa innan och sen till England, Skottland och till övriga Europa ska detta ut. Och detta ska ut till Asien också, till snälla Asien som vi kallar Japan för. Sedan ska vi den ut också till, Lettland och Estland ska den också ut till. Och till alla baltiska stater ska den ut till. Och även ut till Ukraina som vi hjälper. Vi hjälper Ukraina militärt också. Vi hjälper militärt också. Ukraina kommer vi också att bistå med soldater för att hjälpa Ukraina. Det är den information jag. Vi går in i kriget alltså på onsdag klockan 9:00. Går vi in i kriget då på riktigt allvar. Det är att meddela att vi förklarar krig mot Ryssland och mot kukmannen. För nu har vi fått nog. Vi hade hoppats ha fred. Men det går inte att ha fred innan vi har haft krig. Som man säger. Krig är för att kunna göra fred i hela omvärlden och så vidare. Både i norr, både i söder och väst och öst. Att man ska kunna göra fred över hela omvärlden. Och att folk ska slippa vara rädda. Flickor ska slippa vara rädda. Kvinnor ska slippa vara rädda. Döttrar ska slippa vara rädda. Och systrar ska slippa och rädda. Men vi skickar ut detta meddelande till alla vackra fittor. Till alla tjejer. Och till alla underbara hurorna. Till alla vackra huror skickar vi ut detta meddelande. Och jag ska skicka en hälsning till min fru, till min unga fru Emma, att vi är på väg på onsdag klockan 9:00 för att bistå Tyskland med militär. Vi gör detta och vi gör också samtidigt att vi befriar alla huror. Alla hurorna ska befrias. Och detta är ett nödläge och vi kommer att agera. Vi kommer att agera på onsdag med både med flygplan, rymdskepp, ubåtar och pansardivisioner och även med stridsvagnar, även med stridsvagnar, lastbilar och även med rymdskeppen alltså som jag sa innan. Detta kommer att genomföras. Vi kommer inte att ge oss innan vi har besegrat Ryssland. Vi ska besegra Ryssland. De ska inte våga attackera länder som inte har gjort något och så vidare. Det nu får det vara slut med Rysslands diktatur. Nu får det vara slut med Rysslands diktatur. De är inget snällt land. Så vi tycker inte om Ryssland. Vi tycker att de har gått alldeles för långt och så vidare. De är inte snälla som vi trodde att de skulle vara. Så vi har fått nog helt enkelt. Därför går vi in i kriget. Vi har då önskat att ha fred med alla länder och varit vänner med alla länder. Men det går inte att vara vänner med Ryssland när de håller på att attackera min fru. Och när de håller på att attackera tredje riket Tyskland. Och när de attackerar våra huror. När de attackerar våra huror. Då är det, har vi fått nog. Och detta är ett meddelande från Radio Herkus Nyheter. Extra, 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 extra. Tack så mycket för mig och på återhörande. Och ni kan se det på länkar. Ni kan se detta här radiomeddelandet på länkar. Till alla länder kan ni se detta här på länkar. Vi går in i kriget för att det är tvunget att gå in i kriget för att stoppa Ryssland. Detta är tvunget att stoppa Ryssland. Och vi ber alla länder bistå med hjälp till Tyskland. Vi ber detta när vi ska gå in i kriget på onsdag klockan 9:00. Det är då vi får klara krig mot Ryssland och mot kukmannen.
Men vi accepterar inte att någon attackerar våra länder eller våra huror eller strippor eller sexklubbtjejer eller vanliga tjejer eller handikappade tjejer eller fitor eller kåta tjejer eller vanliga tjejer i hela. Det är att eller de svagaste grupperna, det accepterar vi absolut inte. Vi accepterar inte den där diktaturen som Ryssland använder mot oss alla, tyvärr. Men vi säger så, ha det så bra. Vi hälsar till kära Japans fittor. Hoppas Japans fittor mår bra och alla soldater i Japan mår bra. Och vi hoppas att tyska soldater mår bra. Vi hoppas fittorna i Tredje riket mår bra, så bra de kan nu må. Och sen hoppas vi att polska fittorna mår bra. Alla polska fittor mår bra. Och vi hoppas också det var Polen. Vi hoppas att Danmarks fittor mår bra. Alla fittor i Danmark mår bra. Och alla fittor mår bra i Norge. Och alla fittor i USA mår bra. Och övriga länders fittor mår bra. Och kåta tjejer mår bra. Och alla kåta döttrar mår bra. Alla kåta döttrar mår bra. Alla kåta systrar mår bra. Och övriga befolkningen mår bra. Och alla kåta mammor mår bra. Och alla andra också och vanliga tjejer. Men detta var ett meddelande för Radio Härko nyheterna. Och det är extra, extra som sänder idag. Tack för mig och på återhörande. Vi hörs i nästa sändning. Ciao Härko. Jag älskar er alla vackra fittor. Och jag älskar alla mina huror och strippor och sexlux. Tjejer älskar jag också och vanliga tjejer. I love you. Mina vänner, I love you! Marcus de Morten.